Vi får hoppas på Karlstad. Ja. Man ska aldrig ge upp hoppet. Det är en stark stad. Det är värmlänningar i liksom sitt esse. Och en sån stark värmlänning, det är Erik. Mm, här har vi träffat Erik. Ekstubbe, va? Ekestubbe. Du är svinstark. Ja, jag har ju varit i alla fall förr. Jag tävlar ju på Sveriges starkaste man 2004. Hur de kom det? Om man räknar upp alla de hiten som var med. Okay. Och så kom jag tvåa på dem. Ja, då får vi se om riktig råstyrka kan hjälpa till inne hos juryn. Ser stark ut. Ja, husat. Skulle du kunna lyfta Anders och mig? Är du så stark? Ja, det skulle jag väl tro. Kan jag testa? Ja, absolut. Jag ska med glädje åtnjuta detta. Varsågoda. Och sen börjar på benen lite. Hur mycket tar du bänk? Jag har bara känt på 180 som mest. Ja, men Alexander, du får vara stången. Kom igen, nu kör vi bänk. Det var ju lätt. Två, ja det är klart. Bra, vart! Det är mycket lätt. Det var alltså lite. Det känns inte här. Ska jag bara ligga så, eller? Det där var ont, det där gjorde. Bra, Laila! Känner du dig? Jag tror att jag hörde din post ganska så bra, va? Ja, men vad bra, schysst. Det här känns bra, alltså. Ja, det gör det, va? Tack för underhållningen, Erik. Du är inte bara sjunga än, det är redan full underhållning här. Alltså det där var det mest konstiga jag varit med om, men fan du var stark. Nu hoppas vi att du har lika stark sångröst som du är i Nyperna. Looking from the window above, it's like a story of love. Can you hear me? All I need was the love you gave. For another day, and all I ever knew, only you. Du har sjungit faktiskt skitbra. Jag tycker du är jätteduktig och jag tycker du har bjudit på dig själv. Och jag vill gärna se dig på slutaudition. Vi behöver en starke man där som... Så att om vi röstar så kommer faktiskt jag säga ja. Jag tycker du är en charmig snubbe. Jag tycker det var jättekul att lyfta dig på golvet alltihopa. Men nu handlar det om Idol 2014. För mig är det här Allsång på O'Learys. Det har ingenting att göra i en musikstudio. Ingenting att göra på en scen när man ställer artister. Så jag säger nej. Om jag verkligen ska se det här professionellt, i dagens läge så ser jag det mer i ett band, inte som en soloartist ensam på scenen. Så jag måste tyvärr säga nej. Tack ska du ha för att du sökte, Erik, och tack för en fantastisk show. Ja, tackar. Som jag känner nu så är jag otroligt besviken. Jag tycker nog att jag skulle gått vidare. Jag tycker jag har en så pass bra röst i alla fall så att jag skulle kunna vara bland de 10 bästa, absolut. Nej, det räckte inte hela vägen fram för Erik. Och det krävs ju som bekant mycket för att gå vidare.